Ska jag säga vad jag heter? Ja, jag heter Erik. Erik, yes. Och Shoresight Communications. Yes. Elin Kristell, student Chalmers. Joakim Hallberg, jobbar på Ericsson. Anna Gjellets på Tilt. Här är vi 50 meter från entrén. Om man ser tydligt vart man ska. Vart har vi kommit? Göteborg. En innovationsmiljö i Göteborg. Har man inte bråttom rakt igenom in till sin arbetsplats kan man stanna till, hänga, alla kan vara här. Vi har ett glastak med sol. Öppna ljusa väggar där ni ser ut över staden och in mot arbetsplatsen. Det är fritt fram att tänka, leka, göra, tycka och även vad som händer i staden. Det är bara så att det är tips, idéer, tankar, dela med er på bord, på bänkar, flytta rum. Och här är en... Ja. Här är vår think tank. Ah, det är här. Erik. Det kan vara här de stora idéerna för. Här har vi information. En karta över miljön. Och lite om ISO 26000. Här kan man ta reda på allt vi vill veta. Mm. Ta en kaffe i baren. Wifi gratis. Hashtag EVG-FTG. Och sen så Götaplatsen missade du. Aj då. Jag missade en modell över stan. Ulla, kan jag komma förbi? Jag ska springa och filma. Arbetsplats. Sitter man antingen avskilt för sig själv i grupper eller två och två? Man kan titta ut genom fönstret. Det finns... Vad är det för utsikt? Ja. Kan vi titta ut genom fönstret? Fåglar, kvittrar. Vad är det som man hör till och med? Fågelkvittret. Känns så, det känns väldigt luftigt. I det gemensamma städprojektet. Okej då. Vi tar rätt entré. Här kommer man in. Här sitter man i en cirkel. Jag väljer den mjukaste. Det är fint att man sitter i cirkel. Dock så går det inte att gömma sig. Det är fina väggar, ja. Och det är ett fint budskap där. Vi vill ut i rymden, men stjärnorna finns här.
Sen så är det lite det här vi pratade om, lite hierarki i stolarna då. En soffa och lite, några får sitta på golvet och sådär. Chefen. Ja, yes. Vi var ganska höga på det. En fin. Är vi bara det certifierat också? Certifierat. Se där. Är vi färdiga? Ja.